Ja, börsen hittar tillbaka till positiva siffror efter gårdagens inflationssmäll. Även i Europa och USA ser ut att få en liten rekyl uppåt idag. Men ni är välkomna till Börskoll onsdag. Där vi ser att Academedia rasar efter Roger Akelius ägarbesked om att han vill slopa utdelningen. Men vad betyder det här för den svenska skolan? Och förutom dagens rapportflod så kikar vi även på Embracer som ju rapporterar imorgon. Samt Ericsson där DNBs techförvaltare Anders Tandberg Johansen har viktat upp bolaget kraftigt i sin fond. Men vi går direkt på Academedia och dagens stora kursras där. Detta efter att nya storägaren Roger Akelius har uttalat sig om att han vill fokusera på att förbättra skolverksamheten då snarare än vinsten. Och vi bjöd hit författaren och journalisten Karin Grundberg Wolodarski. Hon har ju skrivit boken Experimentet som handlar om hur marknadsskolan växt fram i Sverige. Och vi vill höra hennes tankar om det här beskedet och om det här kan skaka om den svenska skolan. Jag reagerade med förvåning och jag tänker att det här är lite som en bomb i friskolesverige och i den vinstdrivande delen av friskolesverige, för att alla vinstdrivande friskolor har ju hela tiden liksom försvarat sin rätt att gå med vinst i skolan och sagt att det går liksom att kombinera vinstmöjligheten och att göra skolan bättre än när de är kommunalägda. Och så kommer en spelare som Akelius som verkligen är en kapitalist. Han är ju liksom står ju verkligen för, han är väldigt stor i fastighetssektorn och säger en sån här sak om skolan och vill slopa utdelningen. Det måste liksom, de andra vinstdrivande skolorna kan inte vara jättenöjda med det här utspelet. Nej, det har ju varit en oerhörd debatt i Sverige om just hur mycket skolor ska kunna göra vinst och vad man ska använda pengarna till. Och olika läger, precis som du är inne på, har det varit där mellan kapitalet och de som kanske är lite mer idealistiska. Nu kommer en jättestark, kapitalstark ny ägare in, men som verkar då, enligt hans uttalanden, ha väldigt idealistiska värderingar. Hur mycket ska vi tolka in i det vi har hört hittills? Nej, men jag tycker det är väldigt intressant och han säger ju att han brinner för pedagogik. Och han har ju faktiskt en bakgrund som lärare i programmering på IBM. Och han har skrivit böcker i skatterätt, så det är ju så att han är intresserad och kan säkert väldigt mycket om pedagogik. Och så går han in och köper den här stora posten då i den största friskolan i Sverige. Så att han bottnar ju på ett sätt i det han säger. Sen är det ju alltid så med Roger Akelius att det känns som att det alltid finns en dold agenda i det han gör. Han är ju lurig, väldigt slug affärsman, så man undrar vad är det han inte berättar med det här köpet? Vad är det vi inte vet? Finns det någon möjlighet för honom att tjäna pengar på det här ändå? Man kan ju inte vara säker med Roger Akelius, så det är det jag sätter ett frågetecken kring. Men det han har sagt är ju häpnadsväckande och jag undrar hur han ska lyckas, för han har ju faktiskt en reglering att förhålla sig till och det finns skolplaner och så att han uttalar sig då om en skola som ändå är väldigt hårt reglerad av myndigheterna. Ja, marknaden som vi har varit inne på reagerar ju negativt på det här med att man då slopar utdelningen, eller vill slopa utdelningen på sikt då kanske. Men man säger också att från Akelius håll att det viktigaste med skattefinansierade friskolor är att förbättra för elever och lärare, inte att squeeza ut vinster. Om det här nu skulle bli en form av praxis för den största friskolekoncernen, vad tror du att det skulle innebära för skolan i sig? Nej, men det som är farligt kanske för de andra vinstdrivande skolorna, det är att det har ju funnits en debatt om det går att liksom, förstatliga inte ordet, men att lägga de vinstdrivande skolorna i stiftelser och helt ta bort den här möjligheten att göra vinst. Och när Roger Akelius går in och säger de här sakerna, han vill inte ge utdelning och han lägger faktiskt sin andel då i en stiftelse, då närmar han sig ju den tanken och då kanske han indirekt visar att man kanske kan förvandla en vinstdrivande skola till att bli en stiftelseägd skola som inte har vinst som ändamål. Så att det på så sätt så är det farligt för de övriga vinstdrivande skolorna, att det kan liksom, han kan bana vägen för en förändring potentiellt. Ja, som sagt, det finns mycket pengar bakom Roger Akelius och han säger också att han vill att grupper om 6 elever, inte 30 elever, då tar man bort mobbning till exempel och gör en bättre skola. Det skulle ju vara liksom en
oerhört kostnads... ja, exakt. Kostsamt att ja, och jag menar, de stiftelseägda skolorna i Sverige inte har de grupper om 6 elever. De lever på skolpengen och liksom går inte med vinst, men de har väldigt stora klasser även de. Så jag förstår inte riktigt hur han ska lyckas med det här. Och som jag säger, han har ju liksom ett regelverk att förhålla sig. Framförallt så är han ju inte majoritetsägare. Han har ju inte köpt en majoritetspost. Så det finns ju andra aktieägare som antagligen inte gillar det här utspelet. Nej, bra invändning. Det här är ju inget som han kan få igenom idag, utan det här är långsiktigt vad hans vision är än så länge. Och han pratar då om att om 10 år så har aktieägarna en värdefull skola och att man ser den här investeringen som en donation istället för så att säga en investering som man direkt ska tjäna pengar på. Då. Vad tänker du kring att det kanske är något som den svenska skolan skulle i alla fall kunna röra om i grytan då? Jo, men det som jag säger, han rör verkligen om i grytan, för han kommer ju från företagshållet och säger de här sakerna. Det är väldigt ovanligt. Det har aldrig hänt, skulle jag säga. Men du har ju Peje Emilsson som är grundare av Kunskapsskolan och en av arkitekterna bakom systemet. Han har ju alltid pratat om att man ska ha en rörelsevinst runt 5%, och han har alltid försvarat möjligheten att gå med vinst. Och så kommer då Roger Akelius och säger det diametralt motsatta. Sen en viktig fråga som jag tycker är också, okej, nu säger Roger Akelius detta och han lägger det här i en stiftelse, men hur ska hans tankar överleva honom om han nu är långsiktig? Hur liksom, är det här en vision för evigt? Det är ju alltid det som är en problematik med då bytet av ägare i den svenska skolan, att saker kan förändras när en ny ägare kommer, och det är inte alltid till gagn för eleven. Gårdagens röda börser efter inflationsbakslaget i USA, de verkar vara lagda till handlingarna. Vi ser en studs uppåt på Stockholmsbörsen på några tiondelar idag. Ännu bättre går det för Storbritannien som är upp en hel procent efter att inflationen där kommit ner mer än vad som var väntat. Vi kikar på storbolagen i Sverige då, där går ABB bäst 2% drygt upp. Man är följt av Nibe och Autoliv på kring 1,7. Det är färre bolag och mindre nedgångar på förlorarsidan, men där hittas Electrolux och Handelsbanken på minus 0,6. Forskningsbolaget BioArctic, så en av dagens stora vinnare. Aktien upp nästan tvåsiffrigt på rapporten, där rörelseresultatet minskade till minus 78 miljoner kronor från minus 60. Men där nettoomsättningen ökade till 11 miljoner från 2. Framförallt så handlar ju den här uppgången om en positiv syn på Alzheimer-läkemedlet Leqembi. Antalet patienter där ute är enormt stort och det medicinska behovet är jättestort. Och här kommer vi nu med världens första sjukdomsmodifierande behandling som kan hjälpa patienterna. Så jag ser väldigt positivt på det på lite mer sikt, men att det tar tid att bygga upp infrastrukturen. Men nu är vi väldigt väl på väg med det. Men det är otroligt stora patientpopulationer vi pratar om. Jag menar, tittar vi på en stor Alzheimer, tidig Alzheimer som är det vi riktar in oss mot, så är det bara i USA 10 miljoner patienter. Tittar vi på Japan så är det 6 miljoner patienter. Tittar vi i Kina så är det 17 miljoner. Och Europa så småningom så är det 15. Så att det är enorma. Och naturligtvis så ska vi inte tro att alla de kommer att få Leqembi. Naturligtvis inte. Men även om det bara är en liten del av det stora, stora patientpopulationen som får Leqembi, så kommer det att bli väldigt, väldigt bra. Och jag känner att då kan vi hjälpa många patienter. Vi såg vdn Gunilla Osvald där, och en längre intervju finns naturligtvis på di.tv. Här tar vi oss till Scandic som backar 4% efter att man rapporterat högre omsättning men något lägre justerat ebitda-resultat än förväntat. Och på tal om Roger Akelius i den här sändningen, så har hans fastighetsbolag Castellum rapporterat och varken förvaltningsresultat eller intäkter kom upp till analytikernas estimat. Aktien backar knappt 4%. Och i den här sektorn hittar vi också Neobo som istället förbättrade intäkter och förvaltningsresultat och dessutom meddelar att man säljer 6 fastigheter i Eskilstuna. Kursen stiger 7% efter att man även lyckats sänka andelen vakanser, och vdn Ylva Sarby Westman berättar hur man jobbat med det.
Vi har då jobbat med att både göra aktiviteter väldigt målmedvetet mot områden där det varit högre vakans. Det har varit allt från att lyfta ut miljöer och jobba med att göra områdena mer attraktiva till att vi har renoverat 70-tal lägenheter och hyrt ut och har därmed då lyckats sänka vakansgraden i bostadsdelen från 6,6% vid årets början till att nu ligga på 5,4. Så att det känns väldigt bra. Blir mer aktier nu. Vi ska fördjupa oss lite grann i Ericsson och Embracer. För tidigare idag så hade jag DNBs förvaltare Anders Tandberg Johansson här i studion. Och Embracer tror han kan öka till 60-70 kronor, alltså mer än en tredubbling från dagens nivå. Och när det gäller Ericsson så har fonden då successivt ökat på sitt innehav där. Nej, vi begynte för 2 år sedan efter alla skandaler runt DOJ och väckte upp Ericsson, en billig aktie. Vi tror konkurrenspositionen är bättre. De har ju tagit marknadsandelar de senaste åren. Den är ju väldigt opopulär både på grund av uppköpet av Vonage, men också den stora varulagerkorrektionen de hade nu i 23. Så det är väl en av de mest opopulära aktierna vi är borta i. Så värdesättningen är väldigt låg om man ser på EV sales, om man ser på P ratios. Och jag tror vår grund till att ta det upp till 7% nu är att vi tror att talen blir mycket bättre i 24 och 25 än det marknaden tror. För ni har ökat på era positioner både i fjol och året innan. Ja, vi har ökat på våra positioner och vi tror där vi är oeniga i marknaden eller där vi har ett case är rätt och slett det nordamerikanska marknaden. Vi tror det blir mycket starkare än det marknaden tror. Marknaden tror att det blir dåligare än det Deloro säger som är 17% upp. Fordi nordamerikanske operatörer har ned 10% CapEx i år. Vi tror det blir mycket bättre fordi varelagerkorrektionen är färdig och att vi går tillbaka till end consumption. Så vi tror mer än 25% på den nordamerikanska biten till Ericsson som har goda marginer. Det låter ju som en fantastisk utveckling i så fall. Ja, det är en bra utveckling och i tillägg till det så får vi ju inslag av AT&T-kontrakten som kan vara en 5-6-7 miljarder. På en årlig basis i slutet av året. Så nordamerikanska biten till Ericsson ser väldigt bra ut och mer än kompenserar för nedgången i India. Aktien är väldigt billig, har en god dividende, så vi gillar Ericsson. Vad ser du för risker med Ericsson då? Det är många risker med Ericsson. Det man fokuserar mest på är Open RAN. Där tror jag vi har den uppfattningen att det kommer att ta lite tid. Standarden är inte satt. Massive MIMO, hur ska du bruka det i Open RAN? Det är fortsatt öppet, så vi tror det kommer att ta lite tid. Eller så vill det jo være, det er jo politiske risker om, jeg tror det er ganske utenkelig at amerikanske politikere vil ønske kineserne mer inn i vestlig nettverk, men det er selvfølgelig en risk hvis det skulle skje. Så det er den type risker jeg ser. Eller så ser jeg egentlig mest muligheter. Hur ser du på bolagsstyrningen och hur det har fungerat hittills de senaste åren? Varit jag liker och gillar ju väldigt Jan Karlsson som är styrelsesledamot nu. Så jag syns han är bra. Jag syns det har varit någon dåliga beslutningar de senaste åren på kapitalallokering. Vonage. Det syns jag var en dålig investering och väldigt dyr. Eller så tänker jag de har gjort ett par viktiga ting. Ledelsen alltså Börje och styrelsen har investerat kraftigt i R&D som är väldigt viktigt och därför har de den positionen de har idag. De är marknadsledare med över 40% marknadsandel som har en väldigt god position. Så jag tänker de har gjort några smarta ting och så har de gjort någon fel. De flesta gör det, men vi är ganska happy med ledelsen och styret och regner med att de har lärt av de uppköpen de som har slått fel. Och ny chef har man tagit in från Getinge här också. Ja, ny finansdirektör. Precis. Det blir spännande, ja. Några tankar där? Nej, det är ju vanligt med när du skifter finansdirektör så att man får lite leeway, så kanske därför guidancen var lite muted nu på första halvår. Jag önskar han lycka till jobben och hoppas han kommer till att göra en god jobb för oss. Jag hoppas det går i linje med vad ni har för förväntningar. Vi kan kika på lite andra svenska innehav. Ja. Även Embracer och Betsson som ni har positioner i där. Ja. Embracer kommer med rapport imorgon. Har haft en hel del utmaningar senaste året. Hur ser ni på den omstruktureringen och bolaget framåt? Ja, vi är väldigt spänta. Marknaden är väldigt spänt. Det är en aktie som har högre risk. Men vi är inte så upptatt av finansieringsparten. De har ju nästan upp på 20 miljarder i gäll. Och de har ju sagt att de ska sälja några assets. Man har ju pratat om Borderlands, där har du ett Take-Two Publisher om det är en möjlighet. Asmodee, sälja brädspelverksamheten tillbaka. Så de har haft en del optioner, men för vår del så är det inte så viktigt om de assetsen blir sålt idag eller imorgon. Men att man väntar och är kall och säljer det när man kan få en god pris. Vad tror du, vad är det som gör att det kan vända då så att säga för Embracer? Vad ser ni här nu närmsta kvartalen?
Jag tänker sån ett generellt syn vi har på mobilmarknaden som är delar av verksamheten är att det är snudd, det såg lite bättre ut, det såg som det var mer spending på marketing i Q4 för bolagen. Det är ofta en väldigt god ledande indikator. Så Stillfronts rapport var sån ganska decent syns vi. Så det har på något sätt snudd, stabiliserat sig lite på det bredare marknaden. Det har ju varit bra på AAA, men på nedover i kategorierna så har det varit lite dåligare salg, men vi ser att marknaden stabiliserar sig. Så är det exekveringen då för Embracer sin sida. Kutte spill som inte är lönsamma, de har gjort något, men flera av det eller salg av verksamhet för att få gällen under kontroll. Det tror jag vi kunde slå väldigt hårt på den positiva sidan i aktiekursen. Det är en aktie som har det i sig att det kunna gå i 60-70 spänn. Den handlar på 20 nu, så detta är en aktie med hög uppsida, men har ju också risk med tanke på att det är hög gäll. Men vi är väldigt konstruktiva. Ja, det blir spännande med rapport imorgon. Jag antar att du sitter och kikar på den direkt. Då sitter jag med fallskärmen klar. Ja, det är bra. Vi kan gå över lite till den svenska aktiemarknaden, eftersom ni har en hel del positioner i Sverige. Ja. Vad ser du för den svenska aktiemarknaden här under 2024? Jag tänker att jag är ganska optimistisk på den svenska aktiemarknaden. Det har ju varit ett marknad där valutan har kollapsat. Alltså svenska kronan på 10,7 mot dollarn. Det är ju väldigt bra för alla exportbolagen. Det är väldigt många sällskap vi syns är billiga. Vi har aktier i Dustin, där var det ju en företrädesrätt emission på väldigt låga nivåer, så den har ju varit bra. Vi har tro på bolaget. Vi har någon aktier i Sint som vi tror är ett bolag som kan få unikt höga marginer relativt till vad folk tror. Så vi är egentligen ganska konstruktiva sånt jämnt över på svenska aktier. Vårt mandat är ju 88% i USA, men nu har vi faktiskt en väldigt hög andel i Europa och Norden på grund av att det är unika möjligheter. Kundhanteringsaktören Lime Technologies som hjälper kunder med kommunikation, påminnelser och aktivitetshantering. De rapporterade idag ett ebitda-resultat som ökade till 39 miljoner kronor från 34. VD Nils Olsson förklarar vad man har gjort bra i det här kvartalet. Tittar man på de nyckeltalen som är lite mer vad som säger ledande, så har du en ARR-tillväxt i kvartalet som ligger på 16%, vilket jag tycker är starkt. Och där vi ökar subscription-intäkten då med 21% jämfört med 20% föregående år i Q4. Så att det är klart, kvartal för kvartal så kan det alltid bli lite svängningar upp och ner. Men vi trummar på, tycker jag, med långsiktig lönsam tillväxt. Och ser man på helåret då, så växlar ju det över till 18%. Och det är ju 100% organisk tillväxt, vilket är ju ett starkt siffra naturligtvis. Med en bibehållen bra lönsamhet på 26%. En av dagens rapportförlorare, Orrön Energy. Man backar 3% ungefär. Det har minskat under dagen på den här rapporten där man då vände till ett minusresultat. VD:n Daniel Fitzgerald var med i Börsmorgon för att förklara vad som ligger bakom. We saw 2020 and 2023 we've seen some of the lowest winds across the Nordics that we've seen in the last 10 or 15 years. And so the assets are performing well with high availability. We saw lower wind speeds than we expected in certainly the last three quarters of the year, and I think that's the same for our entire peer group. So no changes other than the production lifts by 40% as we move into 2024 with our Karlskrona wind farm in SE4 online, and that adds nearly 300 gigawatt hours to production, and we expect the full year to be at 1100 gigawatt hours of production in 2024. Ja, vi börjar blicka mot morgondagen här där vi har en riktigt spännande rapport med redan nämnda Embracer, men även bolag som Storytel, Fortnox och Camurus. Sofie Gräsberg vet att det även finns en hel del makro. På torsdagen så får rapportfloden åter lite fart då bland annat kurspressade Sinch öppnar böckerna. Aktien är ju ner 40% på ett år, men på torsdagen så får vi ha koll på om bolaget fortsätter att öka bruttovinsten. Även Embracer har varit pressade på börsen och tappat 20% bara i år. I rapporten vill vi givetvis se hur det har gått för de olika spelstudiosarna. Man har ju under året avvecklat flera och så sent som i förra veckan valde man att avveckla sin verksamhet i Ryssland. Och så ska nämnas att även Fortnox, Camurus och Betsson öppnar böckerna för att nämna några av alla bolag. På makrofronten så får vi bättre koll på den ekonomiska tillväxten i Japan och Storbritannien. I Japan väntas åter tillväxt efter att ha backat 0,7% i föregående kvartal. Siffran för det fjärde kvartalet väntas landa på 0,4%.
I Storbritannien väntas BNP för det avslutade kvartalet i fjol däremot att bromsa in och landa på 0,1% i år, starkt från tidigare 0,3. Och när vi ändå pratar BNP, så på tal om ekonomisk tillväxt, så talar Erik Thedéen och Anna Breman om det ekonomiska läget i Sverige. Ja, vi har då en rapportmorgon som startar redan 07.15 imorgon, så det är bara att ställa klockan för att maxa eran ekonomimorgon med oss här på DITV. Med det så återstår det bara för oss att säga glad alla hjärtans dag. Enligt SCB så lägger svensken knappt 500 kronor på konsumtion knuten till den här kärlekens dag, medan i USA så lägger den genomsnittliga amerikanen $186, alltså nästan 2000 kronor på firandet. Nu har ni lite press på er att leverera under den här eftermiddagen. Men vi tackar för idag och ses imorgon.